Hej och välkomna till Vänersborg. Idag ska vi ta oss och titta på oktobermarknaden. Vi kommer för det mesta lämna bilderna okommenterade. Men vid vissa tillfällen kommer jag kommentera. Ska jag springa till honom? Det är lättare än mamma.
Och här kommer en av marknadssveriges legendarer, Vild Hasse med hans renkorvar. Ni glada laxar, er söp jag ständigt, ser du, från vett och fan. Sen slip jag kniven och sålde korven och tog er kvinna när det var dans. De fromma korvhandlarna, de har nämligen i himlen sitt hem. Där djävulens fönster och skattmåsens list är det jävligt. Tack ska ni ha. Är ni nöjda och belåna? Samma tid, samma plats och samma dumheter nästa år. Så är livet. En snitt och en snutt i hela vårt liv. Och sen är det över.
gäller de som inga pengar har. Även er med klubben. Sen sitter man där i klubben då. Det är det.
Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen och prenumerera, så ses vi nästa gång. Hej!